Hallå. Välkomna. Du är för cringe. Vi kom in. Jo, men hörni, det här är en efterfrågad video. Den har efterfrågats i över 2 år nu sedan vi har bott här. Det är att vi ska göra en house tour. Och nu har det blivit dags till slut. Jag vet inte varför det har tagit så lång tid. Vi har velat fixa massa grejer här hemma. Vi är långt ifrån klara ändå. Du ville vänta ännu mer med house touren. Mm. Så... Vi har ju inte fixat så mycket. Vi har inte gjort så jättemycket. Vi fixar ju 10 dagar efter vi flyttade in. Då målade vi om hela huset. Ja. Och sen har vi inte gjort så mycket. Ja, så vi har inte gjort jättemycket. Men tack och lov så har kvinnan som bodde här innan gjort massor. Så jag är väldigt nöjd med huset. Men... Ja, hur som helst, vi tänker väl, jag vet inte ens hur man gör en sån här, men jag har sett många avsnitt av The Cribs, så det är bara att köra. Var ska vi börja här? Ja. Här kommer man in, här är våran hall. Det som är lite tråkigt med att göra en house tour, det är att vi gör verkligen en karta över hur en inbrottstjuv ska ta sig in och bryta sig in och yxmördas. Och det är ju alltid tråkigt. Men skitsamma, nu tar vi den risken. Vi har inget av värde heller. Nej, vi har inga av värde. Förutom våra barn kanske. Och bilen. Råna oss inte för fan. Hur som helst, här är vårt gästrum. Och i det här gästrummet har vi bott nu ända sedan barnen kom. Mm. Vi har bott här hela tiden, därför att det har varit nära till köket som är några meter ditåt. Mm. Så man kan göra välling och grejer. Kan du filma du mig när jag var köket? Va? Filmar du mig när vi sa till köket? Nej, alltså... Henrik är success. Här har vi också en liten bokhylla med massa grejer. Den som är väldigt stark måste också vara väldigt snäll. Pippi Långström ska ha sagt det. Här är en bok som jag köpte. Som är skriven på pitemåle. Han kanske har bröt i benet. 16 tar serven bort i båda och packar mejspö, mässjäl och masken för att få se om en kan få några hobbar. Han kom och lär och tänk vad som skulle hända på vägen. Klockren, den här ska jag lära mina barn. Du står och hänger på någonting. Vad är det där? Tell us about it. Det är deras skötbord. Och sen deras bollhav har vi slängt i ett hörn där. Mm. Ska du lägga det där? Jag tror jag kommer hissa under bollarna. De här alltså. Sen har vi ju här bilder på oss som jag ser är sned nu av någon anledning. Så typ. Och på barnen. Okej. Men vi går vidare. Gästrum. Kommer ni att hälsa på oss någon gång så är det här ni får bo. Det är mysigt. Och det som är så skönt är att vi bor på nedervåningen och gästrummet är på övervåningen. Så de som är här, de har en toa precis här. Då slipper man möta gästerna i kalsongen när man ska gå upp på toan. Det är det bästa som finns. Man möter aldrig någon random Norrköpingsbo här uppe. Nu håller du så fin på att städa lite extra. Ja, men jag sa till Emilien, han har tagit henne på skvättrum så här. Så får du det. Ja, men då precis ja. Där. Ja, men här är, det är bara en pytteliten toa. Inget att prata om. Men den funkar. Det funkar. Innan vi fortsätter den här house touren ska jag bara berätta att den här videon är i samarbete med Roborock. Och Roborock har jag varit stort fan av i 3 år som jag har haft deras dammsugare. Låt mig visa dem jag har haft. Det här var den första jag skaffade och den här revolutionerade vad städning hemma är för mig. Vi skaffade den här i Linköping och vi slutade bråka om att städa, vem som ska dammsuga. Den här gjorde allt och den moppade även och det var helt otroligt. Och den här fick ni även döpa till Strögan. Så jag trodde inte att det kunde bli bättre. Men för ett år sedan så skaffade jag den här. Och det som var revolutionerande med den här, det var att den tömde sig själv. Uppe i den här så blåser den upp allting så du slipper tömma den själv. Du behöver dock tömma den här, men det är väldigt, väldigt sällan. Men nu mina damer och herrar har jag tagit det ett steg längre, eller flera steg längre skulle jag säga. Låt mig introducera den nya S8 Pro Ultra. Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Det här är då som sagt S8 Pro Ultra och namnet väger upp bra för den är extremt cool. Det som är största skillnaden på den här jämfört med S7an där som bara tömmer sig själv. Den här gör fasen allt. Här uppe så fyller man på med vatten och det tar den här dammsugaren och suger in i sig själv. Skurar och dammsugar samtidigt. Sen tömmer den ut det smutsiga vattnet i den här behållaren som du sen kan tömma, vilket är helt sjukt. Och det som är det absolut sjukaste med den här. Ring polisen, Jonsson. SOS-2, vad har inträffat? Det är att den rengör sig själv. Den rengör sin egna mopp. På de tidigare så har man varit tvungen att ta bort moppen och skölja och sånt här. Den här rengör sin egna mopp med ett system som den har här. Sen är ju moppen ofta blöt och den vill man ju torka, annars blir det inget bra. Den torkar till och med moppen. Den har ett litet blåsystem här uppe. Helt sjukt, jag behöver inte göra någonting. Sen har den här Duo Roller, det vill säga den har 2 stycken såna här rullar som hjälper till att städa till skillnad från de förra som hade en. Den har även den starkaste sugkraften hittills. Och jag har kört den här nu i ungefär en vecka. Och det är helt sjukt. Det är stor skillnad.
Det blir så rent och fint direkt. Allt drivs ju via appen här, så du startar den när du vill. Och det vi tycker är det bästa är att du startar den när du drar från huset. Så kommer du hem till ett nystädat hus. Det är helt otroligt. Om jag är nere i Stockholm kan jag dammsuga upp i Piteå. Så Roborock mappar ut ditt hus. Den kör runt och sen bygger den upp ditt hus, hur det ser ut. Och då kan ni se hur vårt ser ut här. Kan man ta 2D-karta så ser det ut så här. Sen kan man även ta 3D-karta. Så ser man exakt, så här har den dammsugen nu lite grann innan vi börjar filma. Och med den här kan man även köra något som heter Matrix. Då kan du alltså mappa ut hela ditt golv så här som ni ser, och väggar och allting. För att få en ännu mer detaljerad bild av ditt hus. Roborock dammsugare är ju perfekt för er som har husdjur. De är väldigt bra på att plocka upp hår och hundhår och katthår. Och jag har ju en liten Milo här som faktiskt inte hårar ett skit. Men jag har en Josefin, och Josefin hårar så in i helskotta. Hon hårar som en golden retriever, och den här dammsugaren tar upp alla hennes hår helt otroligt bra. Och de har även någonting som heter Object Avoidance, vilket gör att dammsugaren ser hinder i förväg och kan parera dem innan de ens dunkar in i den. Otroligt bra. Man kan även ställa in att man har ett husdjur, och då är den lite extra försiktig så den inte åker in i en sovande Milo. Och livet som tvillingförälder blir ju inte svårare av att ha en robotdammsugare som Roborock. När våra tvillingar smular rån och allting, så är det bara att dra den precis under där de sitter. Man kan välja en liten ruta där den bara ska dammsuga. Jag vet inte vad jag ska döpa den här till än, men jag tänker att ni får kommentera vad den ska heta. Den kommentaren som får mest likes, det döper jag den till. Jag lägger upp på storyn, ni kan kolla där. Hörrni, livet kan ibland vara tungt och stressigt, men unna er själva en Roborock och gör så att ni sparar extremt mycket tid på städning varje månad och gör något roligare istället. Ni kan klicka på länken här nere i beskrivningen där ni kan läsa mer om bland annat S8 Pro Ultra eller någon annan fin robotdammsugare som Roborock har. Tusen tack till Roborock, nu fortsätter vi med Austoren. Yes, här har vi vårt kök. Vad tycker du om kök? Det vi älskar mest för köket är att det är ljus, det är stort, öppet, mycket förvaring. Det jag gillar med köket, det är den här fläkten som inte går ner. Så står man här så ser man ut mot havet. Jag får inte ens köpa en taklampa liksom här för att inflickas lika utsikten. Nej, men just fin vill förstöra vår utsikt, och jag vill inte det. Jag vill bara ha en fin lampa och vara för matbordet. Vi kan säga att vi avskyr vår mikro. Vi hatar vår mikro. Den suger. Det går inte att poppa på popcorn. Nej, det går inte. Antingen så bränns de eller så blir det typ 4 popcorn. Det är helt seriöst, det går inte. Jag gillar den här som tusan. Att man kan ta lös så här och hålla på. Kan man även göra så här. Och sen har vi här en liten kökssoffa som jag älskar. Där brukar jag sitta när Josefin lagar mat. Det är oftast, det vill jag ha till protokollet. Det är oftast jag som lagar mat här hemma. Men då brukar Josefin sitta här och ta en liten, slå på fläkten. Och så sitter du här och röker. Men det som är tråkigt, det är att jag är den enda i det här hushållet som älskar den här i soffan. Jag och Milo. Josefin vill ta bort den. Jag vill ta bort den. Och du vill ha ett vitrinskåp här. Ja, den är så jäkla onödig. Det är hur skön som helst. Men den är jätteonödig. Alltså den tar så mycket plats. Den är ful. Den är inte ful. Den är ful. Vi har liksom barstolar, vi har matstolarna där. Den här behövs inte. Jag gillar den här. Jag vet att du gillar. Och jag skulle ta en kula för den här soffan. Ja, den är soffan. Den är så onödig. Tänk ett vitrinskåp fullt med massa fina glas. Vi har inga fina glas. Vill ni se min glaslåda? Jag har gömt Emils fula glas. Jag har så många fina glas. Vi har inga fina glas. Okej, så det här är från ett Piteå-ölmärke som heter This is How. Som om någon av dem ser den här, låt mig göra en öl för tusan. How to say yo vore coolt. 3 hours later. Och den här jag berättade om, den här fick jag på McDonald's i Granada när jag och Rasmus bussade oss genom stora delar av Spanien. Ja, och jag vill tillägga att jag har rensat väldigt mycket av dina glas. Emil hade sån här som man fick när man köpte plusmeny för ut såhär, och man hade såna här glas. Jag älskar färgade glas, ja, de rök. Fortsätter här, här har vi som ett stort rum där vi har matbord. Ja. Bland annat. Det är väl typ allt man har att säga, vi hänger inte så mycket här. Jag vet inte hur det är med er, men det känns som att de flesta sitter och äter framför tvn. Det är ju vi också. Mm. Man är nykär i 2 år, sen dör kärleken och då äter man framför tvn. Spaghetti och makaroner. Spaghetti och makaroner. Jag sitter här ganska ofta när jag matar tvillingarna. Ja, här är deras stolarna.
Här har vi en tavla från min farfar Sture Berglund som är konstnär som jag inte hängt upp. Jag fick den när jag fyllde år. Jag har alltid velat ha en tavla av farfar och egentligen vill vi ha en gigantisk tavla. Jag vill köpa en som ska vara här i trappen. Ni ser den där stora. Det hade varit perfekt. Min farfar älskar skärgården och har målat väldigt många grejer från skärgården. Otroligt vackra tavlor. Vi ska hänga upp den här men vi behöver en speciell krok. Här har vi spriten, hör du på att glömma. Vi har en liten vinkyl där, men vi har typ ingenting. Nej. Som är kul då. Nej, det är bara... Det är tomt. Jag vill säga att det är tomt för det är mycket alkoholfritt här. Ja. Här har vi vårt lilla mysiga vardagsrum. Mm. Som jag tycker är supermysigt. Här ligger Milo och myser. Och här, jag hatar den här lampan också. Hatar den här lampan. Vi har tappat säkert tre såna här, men det syns knappt. Vi. Ja, men jag då. Den är hemsk att sätta upp. Hatar den. Om ni tycker den här är snygg och tänker en sån här vill jag ha. Gör det inte, tro mig. Gör det inte. Köp den andra. Våran soffa. Funderar vi på att köpa en större nu när vi har barn. Och Milo tar ofta upp stora delar av soffan. Så det hade varit roligt med en liten större med divaner någon gång. Ja, för det är ändå bara döjta här inne. Så det blir mysigt en stor, stor soffa. Så det vill vi ju fixa. Mm. Här har vi ett PS5. Ja. Här gibbar vi Fortnite, jag och Jossan. Tog en Victory Royale senast vi körde igår. Vi kan gå ut på våran, säger man terrass? Jag vet inte vad man kallar det, men vi säger terrass. Tänk på. Jag brukar röka hasch. Här sitter vi ibland, här har vi gäster ibland också. Sitter och hänger. Ja. Det är mysigt. På vintern är det jobbigt, för då blir det jättemycket snö här. Och ibland blir det så mycket snö så att det går inte ens att skotta bort. Mm. Så någon gång kommer den rasa den här när det snöar riktigt mycket. Nej, men det är mysigt. Och här är våran gård. Kolla vad den är, gräsmatta som är full av maskrosor. Jag hade ju ett gräsmatteintresse som ni minns för 2 år sedan. Det har dött kan jag säga. Det dog ganska snabbt. Det dog snabbt. Då kan vi gå hit bort där jag har mitt grillnäste. Här står jag och grillar. Jossan sitter där bak på en Baden-Baden. Mm. Så står jag här och grillar. Ofta grillar vi, för det är så jäkla roligt. Mm, mysigt. Här är många träd som du säger. Om de där skulle försvinna, då skulle vi ha en jäkla utsikt. Men. Jag fick höra att i Stockholm, då tar man bara bort träd. Man bara, och så tar man böter. Ja. Lite då frågar man, ursäkta, skulle du kunna hugga ner ett träd? Och så säger de, nej. Och så säger man, ja. Det där var vår övervåning, hörrni. Har vi missat någonting? Jag tror inte. Vi har avlastningsbänk här. Med en Google Home med bilder på oss. Som jag använder ibland för att spela musik och dunka dunka. Nu ska vi gå ner och som ni ser har vi fixat en grind här för båda våra barn har börjat krypa nu. Mm. Och man vill inte att en bebis går ner för trappen. Det här räcket satte vi in nyss precis innan barnen kom för att jag vill inte gå ner utan räcke och hålla barn. Så att det är en trygghet att ha tycker jag. Mm. Nu är vi på nedervåningen då som ni kanske förstår. Jag vet inte om ni fattade att vi är på nedervåningen. Ni kan få se mitt kontor, det har ni sett mest av allt. För där spelar jag in mina videor. Men välkomna. Här har vi en lampa som är bara lite mindre än vad solen är. Den är så jäkligt stor. Men den är bra. Ja, den här bakgrunden känner ni igen. Här står jag, eller sitter jag ungefär. Här har vi min röda sopsimmasverker. Där jag kastar pissiga TikToks. Här har jag mitt skrivbord. Min gitarr. Och här har vi det här priset som jag gjorde när jag gjorde där vi letar Sveriges härligaste eparaggare 2021. Som Albin i Sundsvall vann. Jag gjorde ett till sånt här pris. Han har ju det här priset. Men jag gjorde ett till för jag ville ha kvar som minne. För det är roligt. Hey You pris. Årets humor 2020. Och 2021 vann jag också. Men då fick jag ingen pris. Jag mejlade och frågade vars min kristall. Fick ingen. Jag vet, man måste ju ha en bild på frugan på kontoret. Så jag har en bild på frugan så här. Och sen när min snygga sekreterare från Slovakien kommer in. Och jag säger såhär. Tjena Bradičko. Inte ett jättepopulärt skämt. Men vi går vidare. Men nu kommer det här kontoret snart att försvinna helt. Det kommer bli ett barnrum. Och det har jag inte sagt till dig Henrik. Men jag har fått kontoret. Jajamän. Så snart kommer en video när ni får se kontoret. Tänk att det blir en vlogg. Det är jättefint. Och jag är så glad att vi har den. Här är som någon liten korridor. Kolla. Vad är det här för plats? Det är så random. Ja, vi har ingenting här. Tanken är att vi skulle ha någonting här. Men vi har ingenting här. Men här kan man ju göra grejer. Alltså här kan man ju typ... Man kan dansa eller... Alltså det är så här... Men visa vårat sovrum som vi flyttade ner till igår. Ja, igår var premiär.
Premiär. Sen vi fick barn. 8 månader tillbaka. Ja. Här. Så är vi. Se att Milo har varit här. Alltid när jag bäddar. Jag vet inte vad jag ska säga här. I crib så säger de ju, this is where the magic happens. Här bor barnen. Leo sover här. Och Lily sover här. Jag sover på den här sidan. Och Milo sover här. Här har vi ett litet skötbord. Det här är ju vår utsikt. Man ser havet när man vaknar, det tycker jag är mysigt. Ja, men vi sticker ut här på baksidan då. Här har vi en liten random altan där vi faktiskt inte är så mycket. Jag tror vi aldrig har varit här nästan. Nej. Och här har vi en jacuzzi som ni vet, ni som har sett mina tidigare videor, min tidigare vlogg. Den frös sönder. Oh my god, bro. Alltså, det här är helt sjukt. Så det är därför jag skruvar upp här. Det var en riktigt stereotypisk man med buttcrack och håll på och fixa lite här. Men vi måste ha hit en expert som löser det här. Sen skulle jag kanske vilja sälja den här. För jag gillar inte bubbelbad. Nej, vi badar en gång på två. Jag badar en gång på två år. Det låter bortskämt och dumt. Men jag tycker att det är nice. Jag tycker det är obehagligt. Men här brukar jag stå på morgonen alltid. I bara överkropp. Och så står jag så här. Här står jag på morgonen. Här har vi en lekstuga som matchar huset, vilket jag tycker är jäkligt kul att den gör. Här har vi, aj fan. Här kan man ha en liten kiosk om man vill. Det som är lite roligt är att det här skrevs innan vi flyttade hit och det står Leos kiosk. Och min son heter ju Leo så att det, vi behöver inte ens sudda ut det där. Här förhoppningsvis kommer barnen leka massor när de blir större. Det blir kul. Vi går vidare. Då går vi vidare. Till lite förvaring och tvättstuga. Häng på. De här hyllorna har Josefin och min pappa precis satt upp. Mm. De är ju superbra för att ha massa förvaring. Men jag är rädd att man ska slå huvudet här, särskilt barnen. Så vi ska sätta någon gummigrej här. Jag kan ju slå huvudet någonstans här till. Och så här har vi tvättstugan. Här har vi tvättmaskinen. Det är väl inte jätteintressant, men det är ganska stort och bra tycker jag. Bra arbetsställe. Och så kommer vi gå vidare här. Det här gillar jag som tusan också. Det är att vi har trådar här där man kan hänga upp. Kolla vilken vacker lilla hockeytröja som hänger här. På tork, redo för säsongen. Mm. Här har vi vår toalett som vi använder. Ser ut så här. Dusch. Vad ska man säga? Här är min låda, eller din låda. Barnens badrockar. Ja. Alltså, jag berättar, vad är tanken här då? Vad är drömmen snarare? Så, drömmen och tanken är att vi ska alltså göra ett jättestort eller ett jättestort badrum / relax avdelning med bastu, tvättstuga. Ja, dubbeldusch, allt. Slå ihop toan, slå ut de här väggarna, det här området, korridoren här med förvaring och tvättstugan. Slå ihop allt och göra en bastu där. Vi drömmer om att ha en bastu, vi älskar att basta. Ja, så nu bastar vi sina föräldrar. Vi drar till mamma och pappa och basta, men vi har båda finska rötter och det märks. Vi gillar bastu och Koskenkorva. Vi går vidare till ditt favoritrum kanske. Alltså är det bara sexist här eller? Nu är vi på ett ställe som du tycker om. Ja. Take it away sen. Okej, här är vår walk-in closet. Så har vi min del och Emils del. Han har börjat inkräkta på min del och jag sa att det får absolut inte vara några andra galgar där. Ja, Emil. Jag har gjort bort med. Men här är jag har varit tvungen att utöka lite grann. Men jag har ju ändå en väldigt liten del. Alltså det här är min del. Resten är ju så fin. Jag behöver den ju också. Och här är dina skor. Det är mina skor. Här är barnens grejer. Och så fina sommarkläder. Och det här, den här skon tycker jag är lite rolig för den har en historia. Det är från våran gender reveal. Mm. Så här har vi visst att vi skulle få en liten Leo. Det är jävligt trevligt att ha så här. Man hittar allting man vill ha. Och jag försöker ha någorlunda ordning. Den är inte jättebra. Jag fixar till den nu inför videon innan såg det för jäkligt ut. Men det är väldigt skönt att ha så här. Men nu ska vi gå vidare till mitt favoritrum. Stig på till min mancave. Här har vi pingisrummet som det kallas, eftersom att vi har ett pingisbord där som jag fick av Josefin och mina föräldrar. Älskar pingis, älskar egentligen all racketsport. Så här spelar vi mycket pingis och jag har även gjort det till ett lulehockeyrum. När jag och Josefin träffade så hade jag ju såklart massa lulehockeygrejer och
vi behövde få ett ställe att ha det på, så här är stället. Här har vi signerade bortatröja av alla spelare från förra säsongen när vi kom två. Här är likadan fast en hemmatröja. Jäkligt snygg. Här har vi mina citat som jag sagt upp. Den här fick jag av Gordon DeVoe när jag fyllde 24 tror jag, 25. Då fick jag den här av Gordon DeVoe, vilket var väldigt omtänksamt. Så här är också en massa signerade tröjor från, jag kommer inte ihåg vilket år det var, om det var 2013 eller så, jag kommer inte ihåg. Sen har vi här en riktig matchtröja som har använts av Robin Kovars när han spelade i Luleå, som jag fick av Luleås före detta materialare, Tomme. Otroligt schysst man som gjorde det, han är jäkligt bra. Och han har även gett mig till exempel den där stora loggan. Här har vi en kudde som jag såg på när jag var ungkar och bodde i en källarlägenhet inne i Piteås centrala stan. Och här är din gamla gardin. Den här hade jag som gardin när jag var ungkar. Mm. Oj, oj, oj. Ja, riktigt fint. Man mår bra här inne. Henrik mår inte bra. Om jag inte har sagt det så, min kameraman Henrik, han är Skellefteåfan. Det försöker vi att inte prata om för att ha en bra arbetsmiljö. Bra, kolla här. Saker som också hamnar i mancaven. Min ismaskin. Den fick inte vara uppe länge i köket. Älskar min ismaskin, men den används inte länge för den får inte vara där för just nu. En gammal kaffemaskin, den får inte heller vara där för jag har tydligen redan en. En sabreringssvärd som man kan öppna flaskan med. Sombrera. Sambrera? Sombrera. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, jag har även en kyl. Vilket jag tycker är riktigt kul. Så man kan ha lite grejer i. Där behöver vi inte ta in. Men ni kan ju tänka er vad som finns där inne. Tårta från min födelsedag, lite öl och ett mänskligt huvud. Här nere kan man, många barn kommer och knäcka på ibland och frågar om de får åka pulka här. Jag säger, det behöver ni för fast inte fråga. De åker pulka ner här, så ner längs cykelvägen. Här åker de ner och så bygger de hopp här ibland. Det kommer bli kul att se Leo och Lilly sen. En grej faktiskt som vi älskar med vår tomt utöver, eller vårt hus, med läget, är att om man bara går ner här längs med vägen så kommer man till en brygga där man kan bada. Vilket gjorde jättemycket för 2 år sedan. Ja. Det var så mysigt. Det är faktiskt fantastiskt. Så vi brukar gå ner och bada dit. Vi badar där ibland när vi har gäster också, går vi ner och badar på kvällarna. Milo älskar att bada där nere, vilket är perfekt. Det är en liten strand. Ja, och där nere har de bryggplatser också som jag har ställt mig kö på. Och drömmen är i framtiden om vi har råd att ha en båt där. Så man kan, för då kan man åka ut direkt, det här är Piteås skärgård. Så Piteås skärgård har över 500 öar. Kan man åka ut den direkt här nerifrån. Det vore klockrent. Fan, jag älskar Piteå. Här är lite lat av mig. O-et har försvunnit på 12. Jag ska ta bort dem här och sätta siffror istället. Varför står det med bokstäver? Vad är frågan om? Vem tror man att man är? Här är vårt garage och det är ju också så här, vill man visa det. Jag är inte en man som har ett fint garage. Visst är det, typ Rasmus. Han har ett... Man kan operera någon i hjärnan i Rasmus garage, jag lovar. I mitt får du en sticka här, då får du blodförgiftning och dör. Jag bjuder på det, kolla in här. Här har vi mitt garage. Det ser inte bra ut, här är min kickbike. Kör mycket med den här. Jag börjar rasta Milo nu också, vi hade corona precis och då orkade jag knappt gå. Så då körde jag den här med Milo, så fick han kuta. Det gick riktigt bra. Det finns inte så mycket mer att säga, det är ett garage och det är ett stökigt garage. Och någon gång måste jag ta tag i och fixa ordning i det här och göra snyggt och fint. Då mår man bättre psykiskt. Här har vi våran nedfart där man kan parkera om vi någon gång har mycket gäster. Det har typ aldrig hänt, men man kan parkera här. Det är ganska, det är stor uppfart, det är fart, det är bra. Här växer det alltid jordgubbar. Vi har inte hunnit tagit hand om vår trädgård än, så det ska vi göra. Men här har vi massa jordgubbsplantor. Här har vi en ogräslåda. Ja, det är ogräs. Här har jag haft en svensk flagga väldigt länge. Jag älskar flaggor. Jag tycker flaggor är så intressant att man får resa till Italien och man ser italienska flaggor överallt. Eller till Finland och ser finska flaggor. Jag tycker flaggor är så intressant. En gång i tiden har jag kunnat alla världens flaggor. Nu kan jag kanske inte alla, men många. Så att den har blåst iväg, så jag har köpt en ny. Och det som är lite passande också, det är att idag är det faktiskt Sveriges nationaldag. Så att... take it away! Ja, vackert. Här har vi vårt äppelträd. Det ser ut som ett sånt här japanskt träd nu när det blommar så här. Mm. Men väldigt vackert. Här tänker jag att vi ska ta bild med våra barn varje år och se hur det växer. En liten vision jag har som ska. Vi tog ju en bild, var det på genderrevealen? Ja, när vi gick ut med att vi var gravida. Mm. Rabarber. Kolla in den här. Den här ska vi rycka bort. Alltså, ja, men kolla in det här.
Överlevde du? Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade på vårt hus helt enkelt. Mm. Jag hoppas att ibland man alltid att det ska framstå som att man skryter, att man typ så här, vadå, jag kutsig med mitt bad. Först ni fattar. Men jag hoppas att ni gillade och ser det här. Jag hoppas att ni blev nöjda och glöm för tusan inte att klicka på länken nere i beskrivningen för att läsa mer om Roborock och glöm heller inte att kommentera vad min nya dammsugare ska heta. Den kommentaren som får mest likes, det döper vi den till. Ni kan kolla på min story sen så döper jag den. Ha det bra hörni. Ta hand om er, så hörs snart igen i en ny video. Hej.